sätta igången nu. Där då. Där nere. Men stick. Knuffa inte på mig. Men stick. Knuffa. Hej, hej, hej. Ta det lugnt, ta det lugnt. Hej, ta det lugnt. Nu gör vi som säger. Nu får du en chans. Litar du på mig? Jag har gjort det. Litar du på mig, frågar jag. Ryck bort den! Alltså, du ligger inne och okay, kör bara. Vad fan har du? Ja, men hur länge tänker du vänta på det? Ja, det är helt upp till den personen som har gjort det här. Grav dem opp. En, to, tre. Du gråter jo ikke på riktig. Nei, det kanskje jeg ikke gjør. Men du hadde ikke. Ebba, kom.